Förhållandet mellan Engin Akayurek och Tugba Bayukustun, den turkiska tv- och filmvärlden, har dragits in i en allvarlig kris med de senaste veckornas händelser. Den berömda skådespelarens försök att avsluta sitt liv för sin fru Tugba Bayukustuns och deras bebis skull fick stort genomslag i tidningsvärlden. Här är alla detaljer om denna dramatiska händelse och frågor om parets relation. Allt började med uttalandena Engin Akayurek gjorde i ett tv-program. Engin Akayurek sa att hennes barn kommer först i hennes liv. Jag ska göra vad som helst för min bebis. Hans lycka och hälsa är viktigast för mig. Om det skulle behövas skulle jag till och med sätta Tugba på baksidan. Min bebis är väldigt viktig för mig. Dessa uttalanden sårar också Tugba Bayukustun djupt. Ett stort bråk utbröt mellan paret. Efter denna diskussion fattade Tugba Bayukustun ett plötsligt beslut att lämna huset med sin bebis och åka till sin mammas hus. Den berömda skådespelaren försökte begå självmord i förtvivlan. När hans vän knackade på dörren och inte fick svar inifrån blev han misstänksam och tvingade sig in och hittade Engin Akayurek medvetslös. Engin Akayureks vän rapporterade omedelbart situationen till akuten och den berömda skådespelaren fördes till sjukhuset på kort tid. Läkarna meddelade att Engin Akayurek var utom livsfara och att hans tillstånd var stabilt. Dessa ögonblick var en stor lättnad för både Engin Akayureks familj och nära och kära. Tugba Bayukustun upplevde stor chock och sorg efter händelsen. Den berömda skådespelerskan, som blev chockad av nyheten om Engin Akayureks självmordsförsök, åkte omedelbart till sjukhuset med sin baby. Efter att ha fått information om Engins hälsotillstånd gick Tugba gråtande in i sjukhusrummet. Dessa ögonblick visade än en gång hur starkt det känslomässiga bandet mellan paret är. Så fort Tugba kom till sjukhuset gick hon in i Engins rum, kramade honom och sa följande i tårar. Hur gjorde du det? Jag var rädd att förlora dig. Jag är verkligen ledsen. Dessa ord återspeglade Tugbas djupa ånger och sorg. Engin Akayureks självmordsförsök orsakade omfattande återverkningar i media och sociala medieplattformar. Tidningar, tv-program och användare av sociala medier fortsatte att utvärdera denna dramatiska händelse och dess möjliga konsekvenser. Expertpsykologer och psykiatriker utvärderade Kronärtskockshjärtats självmordsförsök och gav råd om hur den berömda skådespelaren och hans familj skulle följa denna process. Tack för att du tittade på min video.